Hej på era godisvenska rute. Idag hade jag tänkt testa Skittles. För det som inte vet vad Skittles är, så är det ett amerikanskt godis som numera har börjat dyka upp mer och mer i den svenska godishyllan. Jag har verkligen sett den här överallt. På Coop, Ica, verkligen precis överallt. Så att jag kände att jag måste testa den. Fruit Skittles alltså. Och det är då tuggkaramell i ett krispigt sockerskal med fruktsmak. Så det här är inte, det ser ut som choklad, men det är det inte. Typ som M&M's, det är inte det. Det är frukt. Godis helt enkelt. Ja, vad ska jag säga mer? Det här är alltså inte importerat, utan det här innehållsförteckningen är på svenska. Så att det är inte importerat amerikansk godis, men Skittles är amerikansk från början. Jag tycker vi öppnar den och testar. Ska vi se volymen här. Så. Här har vi en regnbåge. Vi ser, vi har alltså rött, gult, ska vi se, grönt och orange och lila. Vi har alltså 5 stycken olika smaker kan man ta. Vi testar den äckligaste först. Gult godis brukar aldrig vara gott, så vi testar den tycker jag. Okej, det är någon slags citron, tror jag. Nej. Inte så god. Vi testar den röda. Den smakar bättre. Oj. Nu men smakar jordgubb, såklart. Oj, ska vi vara helt ärlig så smakar lite billigt. Om ni förstår vad jag menar. Det är ganska, inte så hög kvalitet på godiset. Den smakar vinbär. Jag är lite besviken. Eller jag vet inte, ska jag, jag hade väl inte egentligen några förväntningar på Skittles, men jag tycker överlag att det smakar väldigt billigt. Väldigt låg kvalitet. Nej, jag är inte helt såld, ska vara helt ärlig, på Skittles. Nej, alltså. Smakar som sagt väldigt billigt, väldigt, inte så hög kvalitet på godiset, känns det som. Inte, jag vet inte om jag ska säga det är äckligt, det är ju helt okej, men nej, jag föredrar nog något annat framför det här. Jag ska vara helt ärlig. Vad får du för betyg då? Skittles får, jag kommer igenom en 2. Nej. 2. Som sagt, väldigt dålig kvalitet på godiset tycker jag. Den enda som var god var den röda. Så att 2 av 5 utan tvekan. Jag vet inte om jag kommer köpa det här igen. Jag tror nog inte jag kommer göra det. Bör ni göra det? Jag vet inte, om ni vill. Inget, ni går inte missa någonting om ni inte köper det. Så mycket kan jag säga. Nej, ingen höjder. Skittles var ingen höjder helt enkelt. Det var allt jag hade för idag. Hoppas ni gillar videon och tills vi ses nästa gång, stay sweet.